love. Oskar, öppna! Vad är det som pågår? Hur ser du ut? Hur mår du? Kan du vara tyst? Du väcker Lucia. Jag ska skriva musik. Du måste hjälpa mig. Du är tondöv, Amadeus. Ja, det vet jag. Nej, men det kan ju inte hjälpa. Gå hem och lägg dig så får vi prata sen. Oskar! Herregud. Jag måste skriva musik! Oskar, musik! För helvete, kan du vara tyst? Kom nu. Kom. Tyst. Då har vi först en fjärdedelsnot. Den är ett slag lång. Men vänta, du behöver inte spela inte. Fortsätt. Sen har vi halvnoten. Räcker 2 slag. 1, 2. Bra. Vänta nu. Men vilken var vilken här nu? Här. Fjärdedel, halv. Bra, tack. Det räcker. Men om du flyttar på dig. Amadeus, det finns många fler noter. Minst sagt, du måste veta tonart och taktart. Det här är bara 2 noter. Men det här är perfekt. Det här är bara det 2 här är noter. perfekt. Vad tycker du om det här? Vad kan jag säga? Det här är ju knappt någonting. Men är det musik? Så det måste vara musik för att det ska funka. Säg bara om det är musik. Det är väldigt dålig musik. Men det är musik. Bra, tack. Det här stycket kommer att förändra världen. Det är du inte den första som har sagt. Kom igen. Anders, backa. Fram lite. Klart. Klar. 1,